Den kinesiske ministern fick gå på museum istället för gruvbesök i Kiruna. Och här är orsaken, kommunalrådet Lars Törnmans kritik förargade kineserna. Israelisk polis och demonstranter i blodiga sammandrabbningar på flera platser. Nytt knivdåd i Skåne. Polisen måste bli tuffare, säger expert i rapport. God kväll. En 35-årig man och hans 5-årige son hittades i morse drunknade utanför Nyköping. De var saknade sedan igår kväll då de gav sig ut på havet i en liten jolle trots den hårda blåsten. I övrigt rapporteras flera fall av misshandel, bråk och fylleri under midsommarfirandet. Och alltså ännu ett knivdåd. Midsommarnatt vid Tivolit på Sibbarps camping i Malmö. En 18-årig yngling har just knivskurits i magen. Han är svårt skadad men kommer att överleva. En 20-åring grips misstänkt för att ha utfört dådet. Liknande incidenter hände på flera andra platser i landet. Regn och blåst bidrog annars till att det var färre än normalt som firade midsommar på Öland och andra populära semesterorter. Men de som kom var desto stökigare. Polisen i Borgholm har aldrig haft en så jobbig helg. Över 200 ingripanden, till och med ett dråpförsök i polisstationens finka. Vi har alltså haft så mycket folk inne att vi har varit tvungna till att ha fler än en i varje arrest. Och det var sig inte bättre än att en av de intagna försökte strypa den andra. Men eftersom vi har kontinuerlig bevakning på dem då, så kunde vi avvärja det här omedelbart, som tur var. Har midsommarfirandet överhuvudtaget varit mer våldsamt än tidigare år på Öland? Ja, det vill vi påstå. Kanske inte varit så mycket folk som det brukar vara på grund av väder och andra orsaker. Men det har varit ett annat klientel på Öland i år. Det har varit betydligt bråkigare, vill vi säga. Det formligen exploderade igår kväll. På sjön kapsejsade många båtar i blåsten. Utanför Nyköping drunknade 2 personer och utanför Norrtälje hamnade 10 personer i vattnet, därav 8 barn, när deras båt slog runt. Men mest var det som sagt fylleri och slagsmål. Slagsmål där kniven satt löst. Reporter här var också Sven Ekberg. Polisen måste bli tuffare och visitera ungdomar mycket mer för att på det sättet förebygga knivdåd. Det säger kriminologen Leif G.W. Persson, som leder en statlig utredning om våldet. Han vill också få ned alkoholkonsumtionen bland ungdomar. Nattens knivmisshandel i Malmö, där en 18-åring knivskars, är den senaste i raden av många på kort tid. En man skadades allvarligt vid ett knivbråk i Göteborg natten till idag. Afton, ännu ett knivdåd vid midnatt den gångna natten dödades en 15-årig pojke. Den senaste tidens uppmärksammade knivdåd samlas in. Den ena, en 17-åring, drar kniv och hugger ihjäl sin kvinna. Knivvåldet blir allt vanligare, men det skulle kunna minska om polisen i större utsträckning visiterade folk för att se efter om de har kniv. Vill man göra det offensivt och i stor skala, så är möjligheterna mycket goda. Borde de göra det, tycker du? Ja, jag tror det. Ibland så är det befogat att man, så att säga, arbetar mer offensivt. Varför gör de inte det? Ja, det är resurskrävande och det är ganska jobbigt. Och det bidrar knappast till goda relationer mellan polisen och vissa delar av allmänheten. Det är det här Leif G.W. Persson skulle vilja se mer av. Poliser som i förebyggande syfte kontrollerar och visiterar de grupper som står för den största delen av knivvåldet. Det är missbrukare, kriminella och framförallt yngre män som är alkoholpåverkade. Och just minskad alkoholkonsumtion är ytterligare något som drastiskt skulle minska knivvåldet. Då skulle våldet minska mycket kraftigt. Det skulle bara bli en bråkdel av vad det är idag. För att det är mycket sällsynt med våldsbrott där de inblandade personerna, det gäller både offer och gärningsmän, där de inte är påverkade av alkohol. Leif G.W. Persson anser att alkoholreglerna borde skärpas, framförallt vid krogar och festplatser där de flesta knivdåden sker. För kombinationen unga människor, alkohol och knivar är ett allt större problem på många håll i landet. Det är inte knivarna i första hand, det är alkohol. Jag ser alltså klara problem när det gäller ungdomar och barn i 12, 13, 14 års åldern, som i större utsträckning än tidigare, vågar jag hävda, är onyktra i fulla, till och med offentligt. Och har man då kniv med sig, så är naturligtvis riskerna så mycket större att det används än om man är nykter.
Idag kom Kinas fjärde vice premiärminister Li Lanqing till Sverige för ett 4 dagar officiellt besök. Och det första den kinesiska delegationen gjorde var att inställa ett planerat besök i Kiruna. Och orsaken var att kommunalrådet Lars Törnman i förväg talat om att han tänkte kritisera kineserna för landets brott mot de mänskliga rättigheterna. Till exempel genom massavrättningarna och dödande av ovälkomna flickor. Men det fick Törnman alltså aldrig säga. Det här hade jag avslutat. Här uppe är vi också kända för att alltid säga vad vi tycker. Många är de makthavare som har fått höra av oss. Kirunas kommunalråd Lars Törnman hann inte ens skriva färdigt sitt tal till den kinesiske ministern Li Lanqing innan beskedet kom. Det blir inget besök. De kinesiska fanorna till flaggstängerna utanför stadshuset behövde inte tas fram. Rädslan för att få kritik för Kinas behandling av små barn blev för mycket för ministern. Jag måste säga att nu blev jag överraskad. Det måste jag säga. Men är det inte UDs roll att sköta utrikespolitiken? Ja, det är möjligt att det är UDs roll att sköta utrikespolitiken, men sen har ju regeringen också gått ut och uppmanat alla att säga ifrån vad som gäller i Kina när det gäller flickebarnen. Den borgerliga oppositionen i Kiruna tycker sig genom Lars Törnmans inhopp i utrikespolitiken ha hittat en blotta i hans än så länge ganska täta gard. Det är alldeles riktigt, det ska man protestera, men inte som värd inför ett besök så där det gäller LKB, där det gäller Kiruna som turistort. Då kan man exempelvis uppmana kirunaborna att inte handla kinesisk mat, kinesiska varor. Men Lars Törnman anser sig ha stöd från utrikesminister Lena Hjelm-Wallén för sitt utspel. Ja, man läser Lena Hjelm-Walléns mitt i Expressen. I förrgår så uppmanar hon ju alla att agera kraftigt på alla sätt mot vidrigheterna som hon skriver i Kina. Så du upplever att du bara lytt Lena Hjelm-Walléns råd? Och jag har också sett att Mats Hellströms pressekreterare också har stött och sagt att det är rätt, att det är bra om jag tar upp de här frågorna. Istället för Kiruna och Norrbotten blev det Stockholm och Vasamuseet för Kinas vice premiärminister Li Lanqing och hans delegation som idag trots allt kom till Sverige. Den enorma kinesiska marknaden är nog bra att få tillgång till för svenskt näringsliv, men det kinesiska politiska systemet är i långa stycken avskyvärt, anser Sverige och regeringen. Hade det inte varit för Törnman i Kiruna hade nog besöket mest skett i det tysta. Trots att det rör sig om ett högt officiellt regeringsbesök fanns ingen svensk minister som tog emot kineserna vid flygplatsen. Fotografering av delegationen var till exempel helt utesluten, en intervju var ännu mera omöjlig. Och när kineserna fick klart för sig att en av deras landsmän, den 39-årige politiske flyktingen Gua Chengdong, för 25:e dagen i rad stod utanför ambassaden i Stockholm i protest över att hans fru och barn inte får lämna Kina, ja, då vände eskorten och den kinesiske vice premiärministern. I took a part in the democracy movement in China. I criticized the Chinese government with the article, with the public speech. So Chinese government very angry with me. We haven't seen each other for 6 years. I think my daughter needs the love from Baba. I Hongkong är oron stor över de brott mot mänskliga rättigheter som ständigt rapporteras från Kina. Om 2 år ska nämligen kolonins 6,5 miljoner invånare lämna det brittiska styret och bli en del av Kina. Hongkongborna är oroliga men hoppas att kolonins ekonomiska betydelse för kineserna ska mildra den nya regimen. Med sin jättelika skyskrapa försöker det kommunistiska Kina redan dominera Hongkong. Hongkong is part of China. So I don't see anything wrong for Hongkong to be returned to China. So you don't worry for yourself. No, I don't, okay. We've been here for so many generations already. I think Hong Kong will stay as it is because Hong Kong is very important to China in terms of economy and everything. Den doftande hamnen som Hongkong betyder är Kinas största hamn med ungefär 40 gånger så många containrar som Göteborg.
Hongkong med sina internationella förbindelser och sin kunnighet i affärer är en modell och draghjälp för det nya Kina som bara till namnet är kommunistiskt. På den himmelska fridens torg i Peking räknar en digital klocka sekunderna till dess att Hongkong ska tillhöra Kina. Den officiella attityden i Hongkong är att problem inte existerar. Men tidningarna i Hongkong har blivit försiktigare. Inte undra på, en Hongkong-journalist rapporterade för en tid sedan att Peking skulle ändra sin bankränta. Han dömdes i Kina för spioneri till 12 års fängelse. The journalist that you're talking about is my colleague at the China desk in my paper. And what he written in the paper is something very normal. Any journalist would do that. I mean, all these add up together that make people in Hong Kong, particular journalists in Hong Kong, feel very worried about working in China or reporting news in China. And we simply describe it as just like stepping into the minefield. När Hongkongs guvernör Chris Patten söker införa mer demokrati i Hongkong så protesterar Kina mot nyordningen. Peking invänder också när guvernören från det konservativa partiet föreslår ett socialt reformprogram. Blir det någon skillnad i de kinesiska ledarnas politik mot Hongkong efter det att den gamle patriarken Deng Xiaoping dör? I mean, at the moment they are taking a very hard line on Hong Kong because they don't know what will happen to themselves when Deng goes. And so that is what I call prevailing in the whole of China, an end of dynasty syndrome. But how long will this last? I don't know. It may last even after Deng is gone, because so long as the leadership of leaders are not confident about their own position, they will continue to have this mentality, and they will continue to want to control Hong Kong and indeed the rest of China. Folk i Hongkong bygger allt högre boningar och de går om sin svekfulla moder Storbritannien när det gäller levnadsstandard. Tidpunkten när Hongkong ska överlämnas till Kina närmar sig snabbt. Hos alla människor här finns i botten en oro, men det finns också en tro på den egna förmågan om man fortsätter investera för framtiden. Rolf Söderberg med Lasse Söderberg i Hongkong. Palestinier och israeliska soldater drabbar idag samman på flera ställen i den ockuperade Västbanken. Sammanstötningarna blev våldsamma och ett 20-tal personer skadades. Det är om de här det handlar. 5 000 palestinier som sitter i israeliska fängelser. Anhöriga demonstrerade idag för att de ska släppas. I östra Jerusalem träffades en israelisk soldat av en sten. Soldaterna svarade med tårgas och gummikulor. En palestinsk journalist fick en gummikula i huvudet. En fotograf från nyhetsbyrån Reuters slogs ner av soldaterna. Israeler från organisationen Fred Nu greps när de demonstrerade sida vid sida med palestinier. Enligt Gaza-Jeriko-avtalet ska de palestinska fångarna friges. Fram till nu har också Israel släppt 4 000 av dem. Men Israel vägrar frige de som dödat judar. PLO kräver att alla friges. I väntan på att de kommer överens släpps inga fångar alls. I fängelserna hungerstrejkar fångarna och på gatorna protesterar deras familjer. Idag greps 20 nya palestinier. Minst 12 skadades. Även i det PLO-kontrollerade Gaza hölls demonstrationer. När demonstranterna närmade sig en judisk bosättning inne i Gaza sköt palestinsk polis och israeliska soldater samtidigt rakt in i folkmassan. Minst 10 personer skadades. Poliovaccinets uppfinnare, den amerikanske läkaren Jonas Salk, har avlidit 80 år gammal. Det var i mitten av 50-talet som Jonas Salks vaccin kom i bruk och i till exempel Sverige utrotades polio nästan helt inom 5 år. Salks vaccin används fortfarande runt om i världen. Idag förekommer polio på olika håll i främst Afrika och i Indien.
Just nu sker en märklig katt- och råttalek i Göteborg. Flera hundra unga nazister från hela Europa har kommit till något de kallar musikfest. Samtidigt i närheten har ett hundratal motdemonstranter samlats i centrala Göteborg. Men alldeles nyss försvann nazistungdomarna från city i bussar mot okänt mål, tätt följda av polisen. De tror att vi lever i Tyskland 1933. De går precis som om vi var skiträdda för dem. Vi har ingen, att vi har jättestor respekt. De tror de har stor respekt från hela jävla folket. Det var ett hundratal antifascister som samlat sig för att visa sin avsky för rasisterna och deras musikfest i centrala Göteborg alldeles nyss. Vi måste reagera helt enkelt. Det finns ingen annan stad i hela Europa som tillåter det här. Men hur sätter man stopp för det då? Det gäller ju att allmänheten reagerar. Men inte det här är ett sätt att trappa upp våldet då? Att Nej, sån här vi måste tala om att så här gör vi inte. Hela Göteborgs centrum präglas av de två mötena och den stora polissammandragningen. När så plötsligt några av antifascisterna började beväpna sig med gatsten, ja då slog polisen till. Och under tiden fördes skinnskallarna i fyra fullsatta bussar iväg med kraftig poliseskort mot okänt mål. Utom synhåll för motdemonstranterna eftersom alla vägar helt enkelt spärrades av. Och så ett telegram. Enligt bosniska regeringsradion utförde serbiska soldater en massaker på civila utanför staden Srebrenica i morse. Uppgifterna bekräftas delvis av holländska FN-soldater på platsen. Enligt FN har minst 3 civila dödats i en förort till Srebrenica. Bosnienserberna säger att de civila dödats i en intern uppgörelse mellan muslimer. Så Sverige, en hägerstensbo vann idag den högsta summa som någonsin vunnits på spel i Sverige. 24 312 361 kronor. Och det var 7 rätt på lotto plus rätt jokernummer så gav den förstärkningen av semesterkassan. Alltså 24 312 361 kronor. Nu väderprognosen. I natt blir det klart på de flesta håll och 10-15 grader. 5 grader längst i norr. Imorgon blir det vackert väder i en stor del av Sverige och 20-25 grader. Lite svalare vid kusterna. Nordligaste Norrland får tidvis ökad molnighet men mest uppehåll och 15-20 grader. Fjällen mest molnigt, lokalt lätt regn och mellan 10-15 grader. I övermorgon måndag får större delen av landet rätt soligt med växlande molnighet. Svealand och Götaland kan få någon regnskur, liksom västra Jämtlands- och Lapplandsfjällen. I sydvästra Sverige cirka 25 grader, i mellersta delen kring 20 och i nordligaste 12-17, men vid kusterna och i fjällen lite lägre temperaturer. Det var allt från oss för idag. Vi kommer tillbaka klockan 19.30 imorgon. God kväll.